Ja, ett jävla blodbad. What the fuck? En i bank. Ninja. Jag vill ja, jag vill vara här borta så att... Bara göm dig, Kalle. Bara göm dig. Jag tar första pick på en plats. Alltså, jag är involverad. Jag vet. Toxis. Jag tar. Han pickar dig. Alltså, jag kunde ha skjutit det där. Men Anka vill säga att han har första picken. Okej. Alltså jag såg honom bara, jag såg ju ryggen på honom. Men jag var inställd på att du vill ha första pick. Jag måste ha 29 kills. Jag måste ha 29 bomben. Jag har smakat bomben, men nu är det inte så här. Monster. Nice monster. Ja, du vet. Oh, det är tight. Alltså det där är en sjuk klatsch. Jajamän. Alltså tja. Oj. Ja men vi kör så. Den lösen ni. Jajamän. Jag boostar upp det här. Nej, nu boostar jag upp det här. Smaka sitt. Nej, EU. Kom igen. Jag går upp B. Ja. Lägg ner från höger. Jag är inne på B-site. Ja, vi... En kvar, han står vid bomben. En kvar och bomben, ja. Han står vid bomben. Var var bomben som står? I donut. Kan hälla in. Han har ett helvete där inne. Nej, man. Typ inrökt där nu. Jävlar vad han hade mycket grejer att stå i, alltså. Nu uppe han också. Alla har så mycket pengar så. Och så står du med en jävla Mac-10. Det funkar jättebra. Jävla lag. Vi kör här genom mitt. Till läck. Går du till B? Går du till B? Läcka på dig. Grenade out. Down some fire. Jag har bakom... så att säga. Jävlar, jag är grym alltså. Är det Ace eller? Nej. Det sista runda märker, det bara går för det. Springer så in i bomben. Ta fram bomben, man springer lika snabbt med bomben. Måste planta. Får du hinna och vinna. Du hade nog inte klarat den rundan ändå, skulle jag få stå. Jag tror du kan ninja denna hild. Kanske inte. Den är så kort, va?
En stor graveyard där upp till vänster. Ja, jag försöker gå för exits nu. Det var en top mid också. Kan vara boiler. Jag går för exit så säger du. Let's go! Hur fan tog du den? Ja, jag tänkte ninja, men de var alla kvar på sajten. Så jag sköt den och så sen fick jag gömma mig för kung och fusslar medan jag deffade. Och de lyckades aldrig nå mig. Säg det som det var, så att du gick in och sköt alla i huvudet. Så var det klart. Sätt den. Kan ni kanske få glaskanonen? Nice. Jag kommer in här nu på A, alltså wow. Bomben. Jag är pallas nu. Bra, de plantar då. En var vid Firebox Hill. Han är fortfarande där. Killa på Hill bara. Jag tror att slope tetis typ, jag tror det. Jag vet inte. Ja, det är han är slope sista, jag håller. Ja. Jag håller med av en. Deffa. Någon kan kolla Pallas. Nice. Åh, oh, alltså, gubbar! Boom! Okej. Okay. Finns vapen slope, men jag inte försöker linja deffa. Okej, okay, gör det. Oj, det är sjukt att ha sett. Du bara sprang hela vägen. Alltså, springer konstant liksom och hinner precis. Och det är så bra timing. Boys, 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 samma, spelade samma. In det där eller? Ja, det är klart vi gjorde. Nej. Bra. CT. Ja, visst, CT. Ja. Oklart buss. Nice. Det är så klassiskt alling och så här. Ja, pusha smaken visst där och så. Kobe, nej, och sen så bara in där, skjuta i nacken. Ja. Aj, jag suger kuk. Jag vill inte göra med. Ja, men vi kan suga ihop honom. Jävla kung! Oh, om du dör någon här fort! Vad därför då? Det är valt. Det får typ alltså. Oh my god! Bup! Vad gör du? Oj! Ja. Båda också där, sista. Också där.
Ja! Jag tänkte säga det. Scout, yes! Nice. Oh! Den är kortad där för sig. Han var det. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ingen såg, Melker! Ingen såg! Oh my god! Nice. Där. Deploying smoke shield. Okay, I'm setting it down here. Nice! Alltså det är så kungligt! Sight! Mitt på sight! Va? Lol! Vad hände?